och välkommen till en ny sminkvideo, eller snarare en brun utan solvideo där vi ska testa brun utan sol ifrån Kaja Cosmetics. Och det är faktiskt en av mina mest visade videor på mina kanal, när jag testade Kaja Cosmetics brun utan sol förra gången. Och idag ska vi alltså testa deras nya brun utan sol som har en färgguard. Med andra ord, du blir direkt brun när du tar på den. Och personligen så älskar jag VK Vibe. Jag ställde fram dem för att jag har kvar flaskorna från förra året. Det är lite kvar i. Och det här är inte första omgången med den här, utan det är faktiskt flaska nummer två på båda. Och det här är alltså VK Vibe, och det är deras tärnmuss som är ofärgad. Men nu då alltså har de släppt färgade. Med andra ord, direkt när du lägger på det på huden så får du färg. Och de heter Instant Tan. Jag har köpt två stycken light. Jag har köpt två stycken, det här är Raisin förresten, jag ska börja med det i rätt ordning liksom. Sen har jag köpt två stycken Instant Tan Deep. Jag har också köpt två stycken Erase My Tan och två stycken utav deras exfolieringsvante. Och varför har jag köpt två då? Jo, för att alltid när jag testar Kaja så vet ni att det är en till mig och en till er. Så jag har alltså köpt en extra av varje produkt i det här släppet som ni kan få chansen att tävla om. Och hur man tävlar om det står nere i min beskrivning. Men idag ska vi alltså testa de här, så jag kommer helt enkelt att ta ut en produkt utav varje. Och det är sent när jag spelar in den här, det är kvällen. Den här kommer sitta på ungefär 10-12 timmar. Vi kommer skölja av den och vi kommer se hur den ser ut på min very fair complexion. Så låt oss hoppa in. Okej, så jag var tvungen att ta upp den här innan. Det här är alltså en av sakerna som Kaja Cosmetics har släppt. Och det är alltså en exfolierande vante. Den här kommer vi använda imorgon för att ta bort en av benen. Och det kommer vi göra då med det här. Det här är alltså Erase My Tan. Och vi kan titta på den här redan nu om du vill. Det här är alltså en produkt som hjälper till att ta bort brun utan sol. Och det finns några sådana här produkter på marknaden, men inte många. Och det här är helt enkelt en produkt som är i mossform, som man lägger på brun utan solen, som ska då lösa upp brun utan solen och ta bort den. Perfekt om man gör misstag tycker jag, men också om man vill ta bort brun utan solen och till exempel börja om. Och den kommer vi då tillsammans att testa imorgon bitti, så i slutet utav den här videon. Sen har de då släppt två stycken utav den här brun utan solen i två nyanser som vi ska använda. Jag kommer använda light på hela kroppen, men jag kommer använda deep på ett utav mina ben. Och jag tror också att det var så jag testade förra året, men det är alltså två stycken babyrosa förpackningar. Behöver vi lite mer ljus eller? Så kanske. Två stycken babyrosa förpackningar. Ser så jävla fina ut. Och det här är alltså Instant Tan och det är med aloe vera och coconut oil i sig. Och vi ska alltså testa hur de här är, hur de är att applicera. Och det jag vill säga är också att klarar jag av att få en fin brun utan sol, då kommer garanterat du att klara av att få en fin brun utan sol. Jag vet hur man busar, jag har busat en del, jag har testat en del formulär, men det är inte min favoritgrej och jag busar inte regelbundet. Med det sagt så vill jag alltid ha en bra bus hemma på lager ifall att jag får för mig att jag vill brun utan sola. Och VK Vibe som är den orangea då, den ofärgade från Kaja, har jag använt enormt mycket. Jag älskar den och som sagt jag kommer länka min YouTube video här uppe i den här lilla i-et här, men också under videon om ni är sugna på att kika in den videon. Men idag ska vi testa den här. Det här är alltså mitt startläge, som ni ser är jag väldigt blek. Det är liksom, ja, jag har ingen naturlig bränna på kroppen överhuvudtaget. Jag har också mycket rodnad och sånt. Och mycket av brun utan sol brukar ta bort det. Men så här ser alltså min kropp ut innan brun utan solen. I morse så smörjde jag mig med den här. Det här är Kaja Cosmetics Silky Sensation Body Butter. Framförallt på armbågar, knäveck, fötterna. Och lite på händerna, men jag har ju tvättat händerna massa gånger idag och sånt. Den här är sjukt trevlig, de släppte den i sommarkollektionen. Den luktar så jävla gott för övrigt. Och det är ett sjukt trevligt body butter. Så älskar, och den är jättetrevlig. Och jag tänker att jag håller mig till Kaja-produkter för att få bästa resultat. Jag har inte smört mig över hela kroppen, jag smörde mig dock som 1700 miljoner lager igår, för jag är väldigt torr. Och sen då har jag bara lagt på alla torrfläckar idag på dagen, eller i morse när jag gick upp. Jag kommer också använda min Krusty S sån här. Det här är alltså från förra, alltså från den andra brun utan solen. Den är helt ren, jag har tvättat den specifikt också här nu inför brun utan solsläppet, men den är stenad. Det här är en av de bästa brun utan solhandskarna som jag har testat faktiskt. Den är enormt skön och härlig på huden. Så vi ska se helt enkelt. Jag gillar också verkligen att den har som en plastlining på insidan. Så vanligtvis så brukar jag inte använda
plasthandskar på mina naglar för att de inte ska bli stinade. Men med en sån här färgad brun utan sol så kommer jag göra det, för jag vågar inte chansa. Jag vill också passa på att säga att jag har köpt en utav varje ifrån deras LIA. Alltså Kaja har ju släppt Adorable, jag vet inte om man säger Karo, men det är en lip liner och ett lip gloss tror jag det är, tillsammans med en influencer. Och jag har inte testat dem här än. Jag har köpt en till er och en till mig, men de kommer jag att tävla ut på min TikTok faktiskt. Jag börjar alltid med att skaka brun utan solen, och jag kommer börja då med Instant Tan Mousse Deep. Och det här är alltså den mörkare av två, och jag kommer börja på ena benet. Jag tror att jag tar min högra. Och sen så kör vi. Så här ser alltså färgen ut på det mousset, och det här är alltså deep. Jag kan säga att den luktar jävligt gott. Den luktar sött och fräscht, inte brun utan soldoft. Det ska bli spännande att se hur den har doftat i natt sen. Det bästa med en sån här brun utan sol, ni vet, som har color guard, alltså det är det heter när det är en sån här instant tan, det är ju att du ser direkt vart du är. Jag tycker att det är svårt att inte få missa liksom när man lägger brun utan sol. Nu kommer min fästman Fredrik att hjälpa mig sen att göra ryggen och sådär, så att vi får ett bra test på hela brun utan solen. Men jag tänker också att ingen av oss är proffs liksom. Blir det fläckigt så blir det. Jag bara vill inte att händerna ska bli fläckiga, det är min grej liksom. Jävligt snygg färg, alltså på mig som är så här blek. Och jag vet inte om min blekhet är den mest populära gruppen att brun utan sola. Den är ju jävligt snygg på min hudton, men kolla här direkt. Jag tror att ni kanske ser vilken otrolig skillnad det är på mitt bleka ben och mitt vanliga. Mitt bleka och mitt vanliga, mitt brusade och mitt obusade kanske man får säga. Jag vill också ha en stor applåd, för jag har rakat benen för erans skull idag, för att ni ska se brun utan solen. För er som följer mig vet att det är inte min grej. Så ja. Personligen så skulle jag aldrig gå ut med en osköld brun utan sol, men jag tycker att den är ganska fläckig. Jag tror kanske att det är för att det är deep på min hud liksom när den börjar torka ner. Det gör ingenting att jag missat lite, Fredrik hjälper mig alldeles strax att se till att jag har brun utan sol överallt. Men nu byter jag över, jag bara vänder på handsken och byter till light. Och så här ser färgen ut på light, ungefär samma ton skulle jag säga, men den är betydligt ljusare. Ni behöver inte oroa er om det är fläckigt eller att jag har missat någonstans, för Fredrik kommer hjälpa mig. Och för er som inte följer mig vanligtvis, välkomna hit i så fall. Så har jag gjort illa mitt ben nyligen, så att jag har inte så jättemycket mobility i det. Jag försöker fejka det så gott jag kan, men jag kommer inte åt, jag kan inte heller böja upp det benet lite, så Fredrik kommer hjälpa mig. Men här ser ni förhoppningsvis, jag kanske får vända den här lyset lite grann, vi ska se. Förhoppningsvis så ser ni skillnaden på benen, om jag ska vara helt ärlig. Så tycker inte jag att det är jättestor skillnad på light och deep. Vi får se hur den, vad heter det, växer fram under natten helt enkelt. Nu tar jag överkroppen och den kommer jag då återigen använda light till. Okej, jag börjar att bli klar så gott som jag kan bli på egen hand. Jag ska ropa in Fredrik alldeles snart. Men det är en ganska stark color guard, alltså jag ser ju helt vansinnig ut nu. Det är en ganska stark color guard, måste jag säga. Okej, nu har jag Fredrik här, min fästman. Och nu får han hjälpa mig. Ja. Det är den här flaskan. Ja. Du klarar det. Och sen så får du ta alla ställen jag inte har tagit. Och då är det ju framförallt ryggen då ju. Och på baksidan av benen om jag har missat något. Ja, precis. Du ser ju antagligen vart du har missat. Och du ska massera in det i huden liksom. Vänta, jag kan dra upp den lite. Tills det är torrt, eller vad man ska säga, förstår du? Okej, jag tror att jag är något sån här busad. Det var inte helt lätt. Men jag tar nu också en fluffig pensel. Det här är bara en bronzerbrush typ. Och sen så kommer jag ta mina händer nu. Här ser ni ju hur otroligt stor skillnad det är på color guarden. Och här då försöker jag vara lite, vet du vad jag tror jag ska ta med min förlovningsring förresten. Innan jag gör det här. Här är då, nu lägger jag den här så kan ni påminna mig om den imorgon när jag lägger upp videon, va. För jag kommer att glömma den garanterat. Nu då försöker jag att inte busa. Jag tog nog lite mycket produkt, vänta jag ska vara. Jag försöker nu då att inte busa mina naglar. Men ändå få ut färg. Det här är ju det
Det här är anledningen till varför jag inte busar mig oftare. Därför att oddsen att få händerna snygga. Och jag vet att det är jättemånga som ger jättemycket bra tips. Ni gillar att använda lotion samtidigt. Men jag har testat allt. Jag får aldrig till händerna. Så jag gör mitt bästa nu. Det här är det som jag har fått finast resultat av. Med det sagt så kanske jag behöver fixa till den här lite när jag lägger mig. För att jag kommer säkert tvätta händerna. Och jag har redan gjort mitt ansikte. Men ja. Jag ser inte klok ut. Nej, det gör jag inte. Och jag är också svettig, ni vet. Det börjar redan innan. Vi får hoppas att det retesa. Jag är också fullt medveten om att det här inte är en brun utan sol för ansiktet. Men jag har faktiskt ingen brun utan sol för ansiktet hemma just nu. Och jag kan inte vara en färg på kroppen och en annan i ansiktet på det här viset. Så jag kommer och testa den här i ansiktet i natt. Så ska vi se också om det funkar. Jag vet att många av er också brukar göra det. Det jag gör skillnaden då är att jag smörjer in det precis som att det skulle vara en foundation. Den luktar otroligt gott. Men herregud. Nu står jag här och torkar framför min fläkt. Och bättre än så här kan jag inte göra. Man är ju ingen busexpert. Men jag tycker nog att det ser rätt bra ut. Jag ska gå upp och kolla i min helkroppsspegel. Jag ser bara på min lilla kamera nu. Innan jag liksom avslutar så. Men nu är klockan, vad blir det då? 19:50. Och det betyder att den här kommer att vara på lite drygt 11 timmar. Det står 8 till 12 timmar och jag känner att jag vill testa det typ maximalt. Och blir det katastrof, ja då får vi testa erase. Ja, och med det sagt så syns vi då igen alltså i morgon bitti. Och för er är det om en sekund. Vad ja, klockan är 07:07 med andra ord, det har gått 11 och en halv timme. Jag har inte ännu duschat av busen. Men jag ska gå upp och göra det nu. Jag jobbar i källaren för som inte vet det. Och så här ser det alltså ut efter att jag har duschat. Alltså jag har inte tittat så mycket på mig själv än. Jag har sovit i tröja men jag har inte sovit i byxor så. Jag kan inte säga riktigt hur resultatet ser ut. Eftersom jag inte har varit och sköljt av mig. Men det känns bra. Den stora grejen som jag vet att jättemånga frågar. Och som jag tänker svara nu på är. Hur är det med doften? Den doftade ingen brun utan sol tycker jag. Vid applikation. Men lagom tills jag väl gick och la mig. Du vet vid 11. Inte 11:30. Då stank det brun utan sol. Och det stinker. Jag stinker brun utan sol nu. För er som inte vet det så är det ämnet i brun utan sol. Och jag kanske kan läsa upp det till och med. Men det är ett ämne i brun utan sol. Det är det som doftar. Och det är också det ämnet som gör. Vi ska se här. Det är också det ämnet som gör att man blir brun. Eller vad man ska säga. Som är färgen liksom. Jag kan inte komma på vad det är. Skitsamma. Och jävlar vad det här stinker. Jag upplevde inte alls den här typen av doft med vacation vibe. Eller vacation vibe. Så är det så det är. Men nu går jag och duschar. Och sen så ska ni få se hur brunta solen ser ut. Och jag tar på mig samma typ topp och så som jag hade igår. Så ni får en bild. Bara bing, bara bong. Här står jag i min nästan nakenhet. Och har tvättat av mig brunta solen ifrån Kaja Cosmetics. Och vad har jag för åsikter då? För det första så ser ni ju kanske slutresultatet. Det första jag vill börja med att säga är den delen som jag redan har pratat om. Den doftar efter att jag nu har tvättat av mig ordentligt. Jag har inte skrubbat ingenting givetvis. Men jag har doftat på mig själv liksom. Eller liksom verkligen du vet så här och sen doftat på mig själv. Jag doftar fortfarande lite grann utav brun utan sol. Med det sagt så ska jag smörja in mig efter den här videon. Jag ville bara inte ändra glansen i huden. Och då kommer jag ju såklart inte göra det längre. Jag vill också säga det. Att den funkade faktiskt alldeles utmärkt att ha i ansiktet. Jag har inte en acne prone hud, alltså jag har inte ofta. Jag kan ha en hel del orenheter men väldigt sällan acneutbrott eller finnar. Så om du har en hud som blir väldigt lätt tilltäppt så kan jag inte svara på det. Men för mig en användning, en natt, ingenting. Min hud ser precis lika fin ut, den har inte heller lagt sig. Jag har ganska mycket orenheter på min näsa, den har inte lagt sig någonting i dem. En del brun utan sol, ni vet, gör att det ser ut som att man är prickig. Och det kanske blir mer så om man är oljig och har lite bredare porer, eller mer synliga porer och så. But I do not, och så är det på mig. Färgen på kroppen är ingenting galet. När jag vaknade i morse så tänkte jag ändå bara, men gud. Men jag tycker inte att det är en helt galen färg. Jag måste också säga, mina fingrar ser absolut inte katastrof ut. I'm excited. Min ena fot, alltså den som jag har ont i.
ja, jag kan inte böja upp den helt. Den ser lite kanske ut, men det är lugnt, den ser inte ni ändå, och det är vinter nu. Men den andra foten som jag kunde vara lite mer ordentlig med, ser inte kat... Oj då, jag ljög. Min häl, den ser inte ni någonting av, vänta. Ser ni något nu? Ärligt fan. Hur gör folk det här på en daglig dag? Skitsamma. Är den som kaos, men det är lugnt, jag ska strunt på det i vinter, we don't care. Det är ett handhavande fel och inte Care Cosmetics fel. Generellt, jag märker nog, jag vet inte, jag märker ingen skillnad på deep och light på mig. Jag vet inte om det har att göra med att jag redan från början är så jävla, så ni ser ju hur blek jag är. Ja, här ser man ju verkligen för övrigt tanline. Rumpan var mer tydlig. Jag kan se ifall jag kan ta ner lite och ni ser. Åh jävlar vad brun utan solen det är. Åh gud, jag kommer inte ha någon foundation som matchar det här. Det är en ganska, på mig så blir färgen generellt ganska djupt, men det är inte jättestor skillnad på deep och light kan jag säga. Mitt betyg på brun utan solen efter en användning, en natt, och jag har inte låtit det gå några dagar. Jag ska se om jag kan klippa ihop någonting i shorts, reels, TikTok format, alltså kortformat, och se om ni kan få se hur den ser ut om några dagar. Men initialt, liksom hur den här är, och med, ni får inte glömma bort att jag har använt väldigt mycket av VK Vibe, så kan jag säga att jag tror att det här är en full pott. Jag tycker att den är jättefin. Jag har inte varit uppe vid min stora helkroppsspegel och sett om jag är super liksom flammig någonstans, och det kan också vara lite svårt på kamera att ibland ser man mer flammig ut och ibland ser man mindre flammig ut. Men spontant när jag tittade mig själv i den vanliga spegeln på badrummet, så tycker jag att det såg bra ut, inklusive ansiktet. Och nu då, så har vi fortfarande två saker kvar att prata om. Och vi har ju då, nu ska jag ta rätt produkt också. Nej, herregud. Ja, men det är ju olika förpackningar just faktiskt. Brun utan solen har en sån här kork, och Erasen har den här lilla då. Och det här är alltså Erase My Tan Self Tan Eraser. Och vi har den här lilla peeling vanten. Vad fan ska vi göra med den då, tycker ni? Okej, det står faktiskt så här på den här: for best results, apply the product to dry skin 3 days after applying the self tan. Leave the product on the skin for 5 minutes. Shower with warm water using a wet cloth or exfoliating mitt to remove the tan. Ska jag vara då så jävla tråkig, tycker ni, att vi inte ska testa den här idag? Jag tänker att vi kanske borde ge den här bästa möjliga liksom resultat. Och då tänker jag att om 3 dagar så gör vi en short reel TikTok där vi testar erase tanen och exfoliating mitten. Och då tänker jag att det blir perfekt att göra det, ni vet, på såna här områden, ni vet, som är fucked up, typ fötterna och så. Men jag tycker ändå verkligen mycket om, jag hade gått och testat det om jag inte hade gillat resultatet, men jag tycker att det har blivit ett jättefint resultat och jämnt. Vad tycker ni? Jag vill jättegärna höra era tankar. Kom ihåg dock att allt har inte med produkten att göra, det har ju också med användarvänligheten att göra. Och jag tycker att den är jättelätt att använda. Jag hade inga problem med den. Jättemånga brun utan sol med Collagard blir jättefläckiga och jättesvårt att se. Och även om jag igår blir så här, hur ser det ut, så tycker jag att resultatet är superfint. Så jag tror vi gör så. Vi kör eraser tärnen om 3 dagar eller senare här i veckan liksom som kommer. Och så får vi se om den tar bort brun utan sol då lika bra som den claimar att göra. Okej, blir du inte arg på mig, men jag vet inte riktigt hur annars jag ska testa den, om du ska få den här videon i rimlig tid. Med det sagt då, så går jag och smörjer mig nu då. Jag kan säga det att om ni ska beställa, beställ den här body butten också. Den luktar fucking ljuvligt kan jag säga. Och den är svinbra också, själva textureringen. Alltså den är, jag vill bara, alltså den är så härlig. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den är svinhärlig. Så tack så mycket för att du kikade idag. Glöm inte bort att tävla om produkterna här nedanför, så att ni också kanske får chansen att testa lite brun utan sol från Care Cosmetics. Tack för att du kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen lite senare i veckan. Mwah!